Konstnären Herta Hansson, född 1980, från Lund men numera boende i Karlstad, ställer ut för första gången på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Utställningen kallar hon för Skuggmarker och den består mest av oljemålningar på duk. Är det första gången på Galleri Bergman? Ja, det är första gången. Hur känns det att komma hit till Karlstad? Ja, men det känns ju så bra, för jag har bott här i 8 år nu. Men jag har ju knappt ställt ut här i Karlstad. Jag åker alltid bort när jag ska ställa ut. Så därför känns det fint att få visa mina målningar här. Och det är olja? Ja, det är olja på duk. Målat med plåtskrapor. Typ sådana man köper på Bauhaus eller något sånt där. Mm. Berätta om de här som tavlorna som vi kommer att få se här hos Bergman. Ja, de är... De här målningarna är... En lång serie som jag har hållit på med i 10 år ungefär. Och de har inte titlar utan de har nummer. Jag började på nummer 1 för 10 år sedan. Och så varje gång jag börjar på en ny målning så ger jag den ett nummer och så jobbar jag på den. Och blir den inget bra så slänger jag den. Så det finns många slängda målningar. Men de här är, nu har jag kommit upp i nummer, vad är det, 400 någonting. Och det, jag tänker på det som att målningarna är släkt med varandra. Den ena målningen leder vidare till den andra. Vissa målningar försvinner men lämnar spår ändå i nya målningar. Lite som liksom ett släktled av människor fast det är målningar. Hur tänker du när du börjar på målningen? Är du helt nollställd då? Eller har du någon tanke med hur du ska jobba? Ja, jag har ofta en färg som jag går mot på något sätt. Och sen har jag ju med de målningarna som jag har gjort innan. Finns liksom med mig. Och det är som att jag fortsätter på dem. Men kanske lite tomt också. Det är ju, att göra någonting är ju att göra något som inte fanns förut. Och det är ju det som är det mäktiga. Att det kommer något nytt. Så då måste det ju vara tomt först. Du har ställt ut på många ställen i Sverige så här. Vad säger folk till dig när de ser dina tavlor? Ja, vad säger de? De säger ju så olika saker. Jag tänker eftersom mina målningar är abstrakta så blir de lite som speglar. Att man hamnar inuti sig själv också. Man kanske får minnen. Eller den där färgen ser ut som den platsen. Eller ja, att det är lite, att möta målningarna är lite som att möta, ja, men lite som jag möter dig här nu. Jag vet inte så mycket om dig, men jag upplever ju någonting ändå. Så. Och hur känns det när du har vernissage här imorgon? Ja, men det ska bli roligt. Vernissage är roligt. Och det är så kul nu när man äntligen får bjuda in folk. Ja, äntligen får trängas lite igen. Mm.